du sugen på att träna, Astra? Idag så ska vi köra en ny tips och tricks. Tricket är att viska i mitt öra. Och det enda vi kommer behöva är hundens frukost eller middag och en klicker. Är du sugen? Ska vi köra? Då kör vi! Vi köra träningen då. Och hela grunden till att kunna viska i mitt öra till, ja, det kan vara ett roligt trick till en bild eller till freestyle-program eller bara kul att visa upp att en hund kan viska. Hela grunden till det är att jag använder mig av nostarget. Så hunden ska frysa sin nos i min hand och hålla kvar den. Och det som skiljer det från en vanlig nostarget mot handen är att jag vill att hunden ska typ trycka sidan av sin nos. Så ska hundens sida liksom tryckas mot min hand och så ska det bli som en viskande grej mot mitt öra. Så istället för sån så blir det en sån. och jag börjar med Astrid där. Hon kan inte det här tricket. Alla mina hundar kan nostarget sen de är 8 veckor gamla. Så att visa hur jag lär in en hund som aldrig kan det sen innan kan bli lite svårt. Men grundprincipen är att jag visar min hand och så fort hon tittar mot den eller bara gör en rörelse mot den så klickar jag och belönar i den handen så att den blir extra laddad som rolig. Så jag visar hunden, jag visar henne min hand. Så fort hon tittar mot den så belönar jag. Klickar belönar i den handen som hunden ska trycka mot sen. Yes, bra, duktig. Och har man en hund som är helt ointresserad av handen. Då kan man ett par gånger bara lägga en godis i den handen som sen ska bli en target. Och bara ge den. Så att den lär sig att det är någonting spännande här. Men nu brukar ju mina hundar tycka att det är rätt spännande från start. Så jag presenterar handen och så fort hon visar intresse, inte med tass, så fort hon visar intresse med sitt huvud så belönar jag i den handen. Bra. Och när jag ser att de verkligen kan följa åt vänster, höger, göra snurrar efter min hand och stegra på två ben efter den, då vet jag att jag har fått in nostargeten. Och då lägger jag på ord som heter tryck. Kom, sitt. Tryck. Det var det fel, det gör jag om igen. Sitt. Tryck. Nej, sitt. Gör hon fel så är det bara att göra om. Tryck. Bra. Jag vill inte bli riven i ansiktet i det här. Det gör jäkligt ont. Så det är väldigt viktigt att targeten blir korrekt från början och inte hålla på och belöna en massa tassförsök. Så gör vi så. Och så utökar jag tiden och säger ordet tryck också. Tryck. Bra, duktig tjej. Tryck. Bra, duktig. Prova med andra handen, tryck. Jättefin, duktig Astra. Och om man har svårt att förlänga tiden i det här tryckandet så har du omvänt lockande på hunden. Alltså när du har en öppen hand så fryser hunden i en position. Så är det jättebra. För det kan man applicera på sådana här tricks också. Att hon vet att jag har en öppen godishand och så hon ska trycka och hålla den positionen tills jag klickar. Först då får hon äta från den öppna handen. Tryck. Yes, jättebra Astra, snyggt. Så jag visar att jag har en öppen hand med godis som hon inte får röra. Så jag tryck. Bra. Det var lite tidig. Kör igen. Yes. Fint. Och så förlänger jag, för man vill ju att det ska bli ett tydligt trick. Det ska inte bli att hon smäller sitt huvud mot mig, utan det ska ju vara det här fasta, viskande ljudet, rörelsen. Ett lugn i tricket. Så när hon kan nås targeten bra, då börjar jag, istället för att ge henne handen så börjar jag vinkla handen lite så att det blir inga raka smällar så, utan det blir lite vinklat så att hon touchar med sidan av sin mun. Kom Astra. Så då börjar jag vinkla den lite, ja, istället för att ge henne den så,
så gör jag så. Astra, tryck. Bra, snyggt. Bra, snyggt. Om man ser mot kameran här, tryck. Att hon liksom trycker med sidan av ansiktet nu. Så vi bara matar på det här. Och när hon är bekväm med det så tar vi närmare. Kom, tryck. Fin, duktig Astra. Tryck, Astra. Bra, och det är det här steget som kan vara lite svårt för hundar eller jobbigt. För det, hundarna brukar ibland känna att de kommer in i en viss så här, private space. Och när de kommer in där så kan det bli så att de tappar den här uthålligheten i tricket. Eller typ börjar tassa eller blir osäker och testar en massa andra saker. Just för att de kommer nära hans ansikte som är en liten känslig punkt. Jag fortsätter nog att använda ordet tryck, men om man vill så kan man ju separera det, att det här är tryck och det här är viska, om man vill. Men jag tycker att hon skiljer på det ganska bra. Astra, kom. Jag tror att hundarna kan skilja på situationen. Och när hon kan framför mig göra sådär så vill jag ha henne vid sidan, för det är ju ett sånt trick där hunden ska sitta bredvid en och liksom vara väldigt nära så. Så det ska vara så en lite gulligt trick. Och tävlar jag med det så vill jag ju gärna att domarna ser tricket ordentligt också. Och är hon framför mig så vet man inte om hon bara nosstöttar eller om hon ska egentligen försöka ge en puss eller om hon ska klättra på mig eller någonting. Så det är väldigt tydligt om hon sitter bredvid och jag tydligt sätter ut handen och hon touchar den. Bra. Så när hon kan dutta och hålla åt sidan så, tryck. Bra, fint. Man vill gärna känna att hunden verkligen pressar emot också. Det ska inte bara vara en dutt, utan det ska vara genom att hunden verkligen trycker mot handen. Tryck. Bra. Astra är ju väldigt tydlig och distinkt så. Det är Haven också som jag ska visa mig alldeles strax. Men då börjar man vänja hunden att ha den här vid sidan. Gärna i sitt, om den är tillräckligt stor för det. Och så kör vi exakt samma grej, men bara vänja in hunden att den är vid sidan av mig. Tryck! Bara ta ner passen. Där, ja, bra! Duktig tjej! Jättefint! Och här kan det vara bra att ha någonting som du kanske inte skadar dig på ifall du har en våldsam hund. Utan ta några kläder som ja, kanske är lite tjockare än ett linne. Du är duktig ändå. Tryck. Var det fel? Tryck. Bra. Jättefint. Superbra. Så, det var ett bra första pass för Astra. Nu ska jag visa Haven när jag sätter ihop det. Tack för hjälpen, Astra. Du är en tjej. Gin. Hallå. Astra. Vad gör du? Gå ner. Du är klar. Ja, du är klar, din lille skit. Jag tänker att göra rörelsen och hålla den i alla fall 3-5 sekunder räknar jag som ett färdigt trick. Och han kan nostaget sedan tidigare och älskar det. Tryck! Så han kan trycka hårt. Man oftast hör de smällarna och nosen rinkar sig. Och han trycker hårdare och hårdare tills jag klickar. Så han kan ju själva nosrörelsen. Så det, för honom är det kampen att få ihop det vid sidan av mig. För där vill han gärna köra tass eftersom vi håller på att träna på halta samtidigt. Tryck! Yes, fint. Bra. Så vi bara repeterar. Yes, bra. Bra, duktig. Bra, Haven. Jättefin. Bra, duktig kille. Bra. Han är inte lika precis som Astra. Just nu så prickar han här på undersidan av min hand. Men vi försöker att... Där, ja. Oj. Bra, fin. Jättebra. Just nu så säger jag ingenting för jag vill att han ska bjuda på det själv. För att tänka bort skålen mer. För det känns som att om jag säger tryck så blir det någon form av konflikt där i hans huvud. Så jag vill just nu att han ska få en liten aha-grej i skallen. Att han själv kommer på att det är bra. Att det är han själv som triggar fram maten från skålen.
Mer än att jag ber honom att inte titta på den. Tryck. Bra. Hon kanske hörde ett litet gnäll av förväntan i myggen. Här, sitt. Han är väldigt, han ser väldigt lugn ut, men han är ju kokande vulkan på insidan. Tryck. Yes, fin hyva. Tryck. Bra, duktig. Snyggt. Jag vill gärna få honom lite närmare mitt öra. Tryck. Bra, duktig kille. Yes. Och här ska han hålla tills jag klickar. Jag har inget varsågod eller något så här release-kommando, utan det är håll kvar tills klicket kommer. Tryck. Fint, jättebra. Där touchade han faktiskt mitt öra istället för handen. Så då ska jag börja uppmuntra det lite mer. Och blir det så att han lär sig att toucha mitt öra istället för handen, då kommer jag nog byta ut ordet tryck till viska. Det var inte min plan från början, men om han fortsätter bjuda på det så här så kommer det ju bli så. Tryck. Yes, fin gubben. Jättebra, duktig. Snyggt, Haven. Här får han försöka komma på själv. Bra, gubben. Lite här grepp. Tryck. Fint. Exakt. Jättebra, gubben. Precis så ska det sitta kvar. Där, fint. Tryck. Bra, gubben. Duktig. Yes, bra, Haven. Fin. Jättefin, gubben. Kom, in här. Kom, Haven. In, kom. Sitt. Back. Back. Sitt. Bra. Tryck. Bra. Tryck. Jättebra, duktig. Jättefint. Och slutliga steget för mig är att försöka störa honom medan han håller den positionen. Så när jag känner att han har en okej position vid mitt öra, då börjar jag vifta med handen som har hans älskade biffgodisar i sig. Så vi provar. Han kan också omvänt lockande som tidigare, men han har lite svårt för det eftersom han är så galen i mat. Hej vän, tryck. Tryck. Yes, grym. Här är den. Dumme. Så det är väl egentligen så. Man bara fortsätter att nöta och nöta och nöta. Och lyckas man att få hunden att se sitt ansikte eller sitt öra som en target istället för handen, så är det jättebra. Och då skulle jag nog döpa om tricket till viska istället för tryck. Men fortsätter han liksom att trycka på sidan så där, även tryck, så. Och jag bara överför det till att göra det så. Så fortsätter jag kalla det för tryck. Så vi kör vidare. Eller hur, Haven? Tryck. Fint! Ja.